God morgon, Tom här. Det är torsdag morgon 28 februari och klockan är 8. Usch. Ja, vi får ta det lite snabbt. Jag är sen som attan med mina egna förberedelse. Om vi tittar på OMXS30 i 15-minutsgrafen så kan vi se att MA200 är ganska platt och då tillåter inte husse att hunden springer iväg för långt, det vet vi. Om vi tittar här så fick vi ju ett gap ner mellan måndagen och tisdagen. Det gapet ska ju täppas till nu då. Och vi har ju den nivån uppe vid 1200 här. Den gap 1199, men 1200 är bättre nivå, det är runda siffror. Så vid 1200 har vi då ett gap motstånd. Och det här gapet, det blir ju ett sug som ska helt enkelt suga tillbaka kursen. MA200, här har vi en gummisnodd och den gummisnodden kämpar när MA200 är platt att dra tillbaka kursen. Och vi ser efter det här gapet då, vi kom ner kring 1178, 1182 här, den nivån, här har vi en zon med en hel del stöd. Och de har testats ett antal gånger här då på vägen, men vid varje tillfälle så har stödnivån hållit och lockat tillbaks köparna då. Och vi ser här att från klockan 3 igår eftermiddag så hade vi inte en enda röd kursstapel, utan kursen sögs med stor kraft upp till 200 periodens medelvärde och kommer förmodligen med den här starka stängningen då att fortsätta upp för att täppa till gapet upp mot 1200. Sen blir det ju naturligtvis spännande att se vad som händer när vi kommer upp till 1200, om ska slänga på lite streck så, om kursen då orkar ta sig förbi den här nivån och återigen utmana 12-12 eller kanske upp mot den nästa målkurs som ligger på 12-20 ungefär, eller om säljarna kommer komma tillbaks. Nu är det ju lite skvalpigt här då mellan den här nivån och den här nivån. Och en del kommer säkert påverkas av dels oroligheterna i Sydeuropa, men framförallt nu det annalkande budgetstupet som då träder in mellan natten fredag och lördag, så får vi se vad det kan påverka. Men nu gör ju Ben Bernanke och Obama, framförallt Ben Bernanke, han gör ju allt han kan nu för att ingjuta mod och hålla kvar optimismen på marknaden då. Nu kommer det positiv statistik, både sysselsättningsstatistik och det kommer positiv bostadsstatistik och nyförsäljning av hus och allt vad det är då. Och dessutom så lovar man att inte att de här statspapperna, löptiderna, man ska låta dem vara kvar till bortemot 2016. Så att det kommer vara ett fortsatt gott inflöde ett tag till och sen kommer pengarna att stanna kvar i det systemet ett bra tag till i alla fall. Och då hoppas man på att det ska göra att börsen fortsätter uppåt med oförminskad styrka. Om det sen blir så, det vet det tusan. Men som det ser ut nu i alla fall så är förutsättningarna goda för vi ska upp och täppa till det här och sen fortsätta upp hitåt. Men som sagt, det här kan bli en flaggliknande konsolideringsformation och då blir det slaget ett tag. Ja, jag vet inte om det blir så mycket klokare av det där. Men vad jag vill ha sagt är att det är ganska osäkert läge. Det var väl det, kort.